Okej, Lystring. Vi har fått order om att gå in i det här huset och hämta ut en person som åklagaren väldigt gärna vill prata med. Han är misstänkt för en lång rad våldsbrott mot framförallt kvinnor på ett lokalt universitet. Var därför extremt försiktiga. Personen är inåtriktad och bor tillsammans med sin mor som har hälsoproblem. Av det skälet behöver vi vara försiktiga, framförallt i källaren där det kan finnas fällor. Ställ upp er mot dörren så sätter vi igång. Provide cover. Roger. Kroppskamera på. All right, vi tar det här högt. Kör hagelgevär och få in en distraktionsgranat. All right, copy that. Sätt igång. Misstänkt. Misstänkt påträffad. Relax. Misstänkt är hanterad. Talk reporting. Roger, trailer's inbound. Fuck you. Try the door. Blå, gå till den dörren och täck. Bra jobbat. Ni täcker här. Bra jobbat. Hands up, do it now. Misstänkt. Röd, ta hand om honom. Utmärkt. Säkra kniven. Dörr öppen. Vi har någon som ropar någonstans. Klart här. Vi flyttar på personen vi önskar gripa och förflyttar vederbörande till den andra personen så att vi har båda på samma ställe. Please, I can't feel my hands. Har vi rapporterat in här? Det har vi gjort, bra. Ta en titt vid dörren. Röd. Blå stannar där och håller koll på våra misstänkta. It's locked. How do we proceed? Jag vill ha en spegel under dörren. Okej. Vi gör så här. Vi byter. Röd. On my six. Röd går hit. Move over there. Och går dit. Moving up. On my blå, six. Ni kommer med mig. Och ta en titt där. Ta en titt under dörren. All right, copy that. Bra jobbat. Looks safe to me. Can't see anybody. Okej, öppna med dyrk. Gör det tyst. Öppna och släng in distraktionsgranat. Redo. Open the door. Clear it. Roger that, sir. Vänster. Light stick away. Vänster klart. Open it. Toss a flashbang. All right. Roger that.
Ta hand om den dörren. All right, Roger. It's open. All right, redo granat. Moving up. Kör, kör, kör. Open the door. Clear it. Se till att efterföljande konstaplar tar hand om de vi har grep där uppe. Ta en uppställning vid dörren här. Roger that. We'll take care of it. Misstänkt nedkämpad. Han hade ett vapen. Vapen säkrat. Misstänkt i gripen. Oh shit. Här hade vi lagom mycket galenskap och ohälsa. Okej. Fortsätt där. Ta en titt så att det inte finns någon fälla under dörren. Looks safe to me. Bra. Can't see anybody. Open clear with flashbangs. Uppställning. Distraktionsgranat redo. It's open. Du kan inte stå där, grabben. Ja, tydligen kunde han det. Framåt. Civilperson. Centralen, vi har en okänd civilperson här nere i källaren. Verkar vara medvetslös. Oklart. Se till att få med åtminstone en ambulans utöver ambulans till tidigare skjuten misstänkt. Ta en titt under dörren. Kom ihåg, den här killen har det här stället i princip för sig själv. Han kan ha passerat ut fällor. No traps are visible. Nobody's home. It's clear. Jag har fattat. Trånga utrymmen. Vi tar pistolen. Cut that trap. Getting rid of the trap now, sir. Ta hand om fällan. Kom igen. It's safe now, boss. Jag uppfattat. Vi öppnar dörren. Help us, put your hands down and put your hands where I can see. I'm complying. Get down. Centralen, vi har hittat ytterligare en civilperson i byggnaden. Relax. Misstänkt brottsoffer. Jag säger det igen, misstänkt brottsoffer. Civilperson säkrad och hanterad. Vi är klara här. Can you at least let me sit down, please? Full pott, förutom att vi inte lyckades ta den misstänkte levande, men i övrigt så får jag väl ändå säga att jag är väldigt nöjd över hur vi klarade av det här.